Jo, god middag och välkomna till denna föreläsning nummer 5. Och ni, jag orkar inte räkna, men ni är ganska få, men som sagt, som ni har vet, eller som ni vet, så finns det ju på YouTube också. Jag antar att de som inte har masat sig hit idag kommer att sitta och titta på filmen sen i efterhand. Då missar man ju möjligheten att ställa frågor och interaktion och sånt. Så gör gärna det om det är någonting som ni vill ha förklarat här nu. Ta chansen, ni som är här, att ställa frågor om det är något som ni undrar över och vill att jag ska förklara annorlunda eller bättre. Det vi ska göra då, det är att vi ska fortsätta lite med de här exponenterna och logaritmerna. Och en sak vi ska lära oss, att logaritm och algoritm är olika saker. De ska man inte blanda ihop. Vi ska komma in på binärsökning, som egentligen inte är en algoritm som vi jobbar med så mycket i kursen här. Men vi behöver den som en del av, för att förstå senare saker. Och binary insertion sort, som kanske är en bra algoritm som vi ska titta lite på. Och så ska vi prata rekursion, och sen kommer kanske dagens stora evenemang här, merge sort, som är en ny sorteringsalgoritm förutom insertion sort som vi har sett en gång. Och sen hinner vi nog med en kort introduktion till en annan algoritm, en tredje algoritm snarare, som heter quicksort, som också sorterar tal. Men ni kommer ihåg när vi pratade om exponenter och logaritmer att idén med det här är ju att om jag säger b upphöjt e, så betyder det b gånger b gånger b, e gånger. Och om det blir ett resultat så kan man använda logaritmer för att göra motsatsen, så att säga, att b-logaritmen för r. Det är ju helt enkelt hur många gånger måste jag multiplicera b med sig själv för att det ska bli det här resultatet r. Så att det är e. Till exempel, om jag tar 10 upphöjt till 3, ja, det är ju 10 gånger 10 gånger 10, det vill säga 1000. Och 10 logaritmen av 1000 blir då 3, precis. Och vi har även en del andra algoritmer. Här var ju basen 10. Man kan ha basen lilla e som är ungefär 2,71828 och så vidare i all evighet. Varför man har en sån konstig bas att räkna med är det för att det blir en del saker i matematiken blir enklare då. Ungefär som att radianer, att ett varv är inte 360 grader eller sånt, utan det är 2 pi. Gör också att en del saker i matematiken blir enklare. Men det vi ofta jobbar med i den här kursen nu och i datavetenskap överhuvudtaget, det är två logaritmer och två exponenter. Till exempel att vi har, jag skriver bas lika med 2 här. Så till exempel så kan vi säga 2 upphöjt till 13. Det är 2 gånger 2 gånger 2. 13 gånger förstås. Och blir 8192. Och vi kan köra åt andra hållet att 2 logaritmen av 8192 är då 13 förstås. Och vi använder det där med 2 logaritmer och 2 exponenter för att räkna ut hur många gånger vi måste vika ett papper för att komma till månen. Och vi hade ett papper som var ganska tjockt, det var snarare kartong. Och vi behövde vika det, vad sa vi för något, 38 gånger för att komma till månen. Jorden, månen, lite mindre, och avståndet var, ja, om vi uttrycker det i millimeter då, så blev det ju, det är 384
kilometer, men 384,4 miljarder millimeter. Och viker man, eller 238 gånger. Eller vi säger så här, 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2 och så vidare. Och sen 38,48 gånger. Det går ju inte jämnt ut. Det går ju inte att multiplicera 2 med sig självt 38, någonting gånger. För att, vad händer då? Men när man räknar logaritmer sen så funkar det att ha delar av hela tal. Det måste inte vara hela tal. Det vill säga, det vi har gjort är att vi har sagt att 2 logaritmen av 384,4 miljarder är 38,48. Om man avrundar det lite. Och kom ihåg det här nu, för nu ska vi gå över till binärsökning här. Vi har en array. Arrayen A. Med en massa tal. Det kan vara 13 och det kan vara 103 och det kan vara 4 och så vidare. De är inte sorterade i ordning. Och så råkar det vara så att den innehåller 384,4 miljarder tal. Så. Och om vi nu ska ha en sån array i vårt program, hur mycket minne tar den? Ganska mycket. Får den plats i er laptop? Ja, det är bara att räkna. Om vi tänker oss att det är vanliga int-datatypen som brukar vara 32-bitars tal då på vanliga datorer. Då är det ju 4 byte för varje tal. En byte, 8 bitar. 32 bitar delat med 8 är 4. Så vi behöver 4 gånger 384,4 miljarder byte. Och om vi avrundar lite så säger vi att det där är 400. Alltså blir det 1600 miljarder byte. Och miljard, vad heter det på? Med SI-prefix. Kilo är 1000, mega är 1 miljon och giga, precis. 1600 gigabyte. Och har ni det i en vanlig dator? Nej, man har ju 8 eller 16 eller i bästa fall 128 gigabyte eller något sånt. Primärminne. Däremot är det där 1,6 terabyte och det är inte omöjligt att man kan få plats med den där på disken. Om vi nu ska söka efter ett tal i den här arrayen. Sök efter ett tal. Ja, vi gör en loop. Och hur den tidskomplexitet är det att söka i dessa ungefär 400 miljarder tal? Ja, vi måste ju läsa igenom hela array. Vi söker efter talet 7 och då är det första talet 7, nej, eller andra, nej, eller andra, och så vidare, och så söker vi i all tills vi kommer till slutet. Och blir det dubbelt så många tal så tar det dubbelt så lång tid. Blir det 10 gånger så många tal, ja, då tar det 10 gånger så lång tid att söka. Så att vi har tidskomplexiteten n på här. Stora täta av n, eller ord av n som många säger, även om det inte är riktigt korrekt. Det vill säga linjär tidskomplexitet. Vi kan ju för skojs skull tänka oss att det inte var en array, utan det var en länkad lista istället. Och så slutar vi med
en nullpekare på slutet där. Och så har vi samma storlek. 384,4 miljarder ton i 384,4 miljarder såna här poster om. 1303 och så vidare. Hur är det med tidskomplexiteten att söka en länkad lista? Det är också linjärt. Dubbelt så många poster att söka i tar dubbelt så lång tid. 10 gånger så många tar 10 gånger så lång tid. Så det är även här så är det också täta av en. Också linjär tidskomplexitet. Men om vi för ett ögonblick är ingenjörer istället för matematiker. Vilket går snabbast? Array går snabbare, ja, precis. Det blir, om man gör det här experimentet så kan det vara en faktor 100 i skillnad. Om det här tar en sekund att söka igenom rejen här, om på en riktigt snabb dator då, så tar det 100 sekunder, alltså nästan 2 minuter med den länkade listan. För att det har att göra med cache-beteende på datorn, att cache och prefetching av data. Processorn är smart och hämtar en klump i taget. Och den är så smart att den till och med kan hämta lite mer framåt när den ser att man håller på att läsa längs dig. Däremot, de här pekarna pekar ju lite var som helst. En pekare som pekar på ett annat ställe, ja, den kan peka någon helt annan ställe någon annanstans i minnet. Så man kan inte bara gå till nästa på ett enkelt sätt, utan man måste se vad det är för adress som står där och sen gå till den adressen. Så röjer det snabbare än länkade listor så länge man söker. Ska man stoppa in ett nytt element i början däremot, då blir det ju tvärtom, för att då måste jag flytta hela innehållet i arrayen upp ett steg för att kunna stoppa in ett nytt element där. Här kan jag bara länka in det i början. Okej, anta nu att den där arrayen är sorterad i ordning. Sorterad array. Den har fortfarande de här 384,4 miljarderna med tal. Men den är sorterad i ordning. 4, 5, 10 och så vidare. Och vi ska söka efter ett tal. 97 eller vad det nu är vi söker efter. Ja. Vi kan förstås göra likadant som här. Att vi börjar med första talet, sen tar vi andra och så vidare. Vi söker igenom hela rejen. Linjär tidskomplexitet. Men kan vi göra på ett smartare sätt? Skulle vi kunna ta i mitten och sen jämföra om det är mindre eller större och sen klippa bort nästan hälften och göra på igen? Precis. Jag tar där, det där elementet. Och vad sökte vi efter? Så har vi 7. Här står det 198 000. Ja, då inser vi direkt att 7, eftersom det är sorterat i ordning här, det kan inte vara, det är ju inte större än 198 000, så hela den här halvan av rejen går bort. Och sen så tar vi mitten på den halvan som vi har kvar. Och då kan vi se att hela den här biten här, som var större än 7, här kanske det stod 13. Där jag pekar. Då försvinner ju allt som är ovanför 13. För att det är ju inte större än 7. Eller det är ju större än 7. Och så får jag då gå in i mitten här. Nu kommer det 5 här. Ja. 5 är mindre än 7. Ja, då kan jag ta bort allt som är nedanför. Och så håller jag på och delar i 2 hela tiden då. Tills jag egentligen bara har ett element kvar. Och hur många gånger måste jag göra det? 38 gånger. 2 logaritmen av 384,4 miljarder. Precis som vi gjorde när vi vek papper till månen här. Är ju 38. Komma någonting, så jag kanske måste vika 39 gånger. Eller dela 39 gånger. Det vill säga, nu får jag logaritmisk tidskomplexitet.
täta utav log n. Och ni ser att tvåan försvann där. Jag skriver inte att tidskomplexiteten är två logaritmer av n, utan jag säger bara logaritmer. För logaritmer skiljer sig mellan olika baser bara med en konstant. Om ni har till exempel att 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10 är lika med 1 miljon. Och att 1000 gånger 1000 är lika med också 1 miljon. Då är det ju så att 10 logaritmen av 1 miljon. Ja, vad var det för något? 6, så att 6 gånger här. 1000 logaritmen av 1 miljon. Vad är det då? 2. Och då är det ju så att det är en konstant som skiljer här. Jag behöver 3 gånger så många tior som jag behöver 1000 saker. Så att 1000, eller fel, 10 logaritmen av ett tal x är 3 gånger 1000 logaritmen av samma tal x. Så olika algoritmer skiljer sig bara med en konstant. Och vi har ju sagt att tidskomplexitet, om det är 3 gånger n eller 2 gånger n eller bara n, det bryr oss inte om, utan vi struntar i de konstanterna. Allt samma är eller täta av n. Och samma sak med logaritmer. Logaritmisk tidskomplexitet täta av log n. Logaritmisk tidskomplexitet. Så för att hitta ett element med den här typen av binär sökning. Binärt som inte som det nära tal, utan binärt, det betyder att vi delar i två hela tiden. Ger alltså logaritmisk tidskomplexitet. Och istället för att göra 384,4 miljarder jämförelser som vi behövde här, så gör vi 38 eller 39. Så logaritmisk komplexitet är bra. Det blir inte så jobbigt för programmet. Det är ganska lite jobb den behöver göra då för att hitta talet. Jämförelsevis med linjär sökning. Konstant tid är förstås ännu bättre, men det kan man inte alltid ha. Men notera då att det måste vara en sorterad array förstås. Försöker vi göra binärsökning här så blir det alldeles fel, för att dela i mitten så vet jag inte vilken sida som det sökta talet finns på, för att det inte är sorterat. Kan jag göra binärsökning i den länkade listan? Men om du tjänar på det så mycket, du måste ju gå till... Ja, jag kan ju förstås göra så att jag går till mittenelementet. Men bara det är ju linjär tid, så att det kommer inte att funka. Jag behöver det här med att jag kan hoppa till ett visst ställe. Okej, det är binärsökning. Vi ska se, men vi ska titta på pseudokod för binärsökning. Men ni kan ju gissa hur den är, att man anger första och sista elementet. Och sen beroende på om det man tittar på i mitten här är större eller mindre, så flyttar man antingen första dit eller sista dit. Men det ska vi titta lite mer i detalj på sen. Vidare då till det jag nämnde om binary insertion sort. Och låt mig sudda här så ska vi titta på det.
Ni kommer ihåg hur insertion sort fungerar. Att vi har vår array, men jag ska byta till en annan penna. Vi har vår array med tal. Och så har vi en sorterad del här. Som vi flyttar längre och längre bort. Vi tar nästa tal och stoppar in på rätt plats här. Den som vi kallar migrant. Och så gör vi det tills vi har gått igenom hela rejen. Så till exempel kanske vi har 7, 8, 12, 15, 16, 17, 22 till exempel. Och sen kommer talet, det kan vara 13 till exempel. Och det där blir ju migranten då som ska flyttas till rätt plats här där den ska vara. Vi stoppar in den på rätt plats. Därför heter det insertion sort. Och skulle man kunna göra någonting smart här? Göra binärsökningar, precis. Det här är ju en sorterad array. Den här biten som är i början här, den är sorterad. Så att vi skulle kunna binärsöka. Binärsök till rätt plats för migranten. För förut gjorde vi så att vi bytte plats allt eftersom här, tills vi kom till den rätta platsen. Tills vi kommer till talet 12. Och eftersom 12 är mindre än 13 så kan vi stanna där. Och vi såg ju att tidskomplexiteten för insertion sort, i alla fall för worst case, det var ju att till att börja med så har vi en stycken tal här. Jag skriver hela storleken här, en. Vi har en stycken tal. Och vart och ett av de talen ska migrera till rätt plats. Och i värsta fall så får man ju jämföra med alla talen här. Eller i alla fall får man jämföra med ganska många. Så varje tal som ska flyttas till rätt plats får gå igenom den här långa redan sorterade delen. Så jag skriver en tidskomplexitet på en gånger en, det vill säga kvadratisk tidskomplexitet. Varje tal ska komma till rätt plats och måste då jämföra sig med alla de här talen i den sorterade delen. I alla fall tills man kommer till den rätta platsen. Så att man kanske ska dela med två lite saker här, men det är ju en konstant så den bryr oss inte om. Men med binary insertion sort ja, det är fortfarande en stycken tal som man har att jobba med. Men nu behöver vi inte gå igenom hela den här. Det är inte sökning med linjär tidskomplexitet i den sorterade delen. Utan om vi binärsöker, vad hade vi tidskomplexitet då? Logaritmisk. Så istället för en gånger en så får jag en gånger log n. Så jag får stora täta av en gånger log n. Och eftersom log n, som vi märkte, växer mycket långsammare än vad n gör. Så en gånger log n. Log n kan ju vara 38 och n är 380 miljarder. Då en gånger log n är mycket bättre tidskomplexitet än en gånger n. Så att när man tittar på antalet jämförelser vi behöver göra. Så är ju uppenbarligen den här varianten av insertion sort som vi kallar binary insertion sort mycket bättre. Men, finns det någon hake?
finns det någon hake här? Har vi gjort en jättemycket bättre algoritm här? Så vi kan glömma vanliga insertions sorts. Eller har vi glömt något? Här ska migranten in. Ja, precis. Om jag ska stoppa in 13 här, då måste jag ta alla de här och flytta ett snäpp uppåt. Ett steg. Så jag måste kopiera 22 dit, 17 dit, 16 dit, 15 dit. Och då finns det plats för 13. Så att, ja, antalet jämförelser har jag minskat här. Men antalet flyttningar... Ja, det blir ju fortfarande att varje element ska in på rätt plats och så måste man flytta, låt oss säga, genomsnittsvis hälften här. Och vi struntar i konstanter som en halv så att vi flyttar en stycken element för varje element. Och om man tittar på flyttningar så är det fortfarande kvadratisk tidskomplexitet. Så det blev en mycket bättre algoritm för bara om man tittar på jämförelser. Men tittar man på hur man flyttar data också så var det inte lika bra. Och därför binary insertion sort är inte någon som man jobbar så mycket med. För att det finns bättre algoritmer än binary insertion sort. Okej. Okay. Men, vad var det jag skulle säga? Jo, det här med att dela upp saker i två. Man brukar tala om divide and conquer. Ungefär dela upp och besegra. Om man har en massa fiender så ska man besegra en i taget istället för alla på en gång. Och gör man sökning i en datamängd, ja, då är det bättre om man kan dela upp den i två. Eller flera. Och sen dela och dela och dela tills det bara är ett element kvar. De har hittat rätt element. Gäller inte bara för sökning utan i väldigt många andra sammanhang också. Säg att man ska hoppa 10 meter. Det är inte så lätt. Men om man delar upp det i 10 stycken småhopp på en meter var. Ja, då funkar det. Och vi kommer att se då att mycket när det gäller smarta algoritmer. Det är just det att dela upp saker i flera och lösa ett problem i taget. Och binary search är ju väldigt bra för att om jag har sett att mitt sökta element finns i den här halvan, ja då kan jag strunta i den andra halvan. Gör man en sortering då blir det lite krångligare för att då kan jag inte bara ta ena halvan och strunta i den andra för att de talen ska också sorteras. Men vi kommer att se att genom att dela upp i smådelar så kan man ofta få mycket bättre tidskomplexitet. Okej. Okay. För att nu förstå hur vi gör binärsökning som pseudokod. Så ska vi titta på rekursion. Och ni som har läst C-kursen nyligen eller någon liknande programmeringskurs, ni har kanske koll på rekursion redan. En funktion som anropar sig själv. Men vi ska titta lite på hur det funkar så att vi är på samma nivå här sen. Och det vanliga exemplet man brukar ha på rekursion det är ju fakultetsfunktionen. Ni kommer ihåg handelsresandeproblemet. En fakultet. Det är n gånger n minus 1 gånger n minus 2 och så vidare hela vägen till 1 här. Och
Gör man en rekursiv definition av det här? Ja, vi ser ju till exempel det här då. Det är ju en minus ett fakultet. Och det här är en minus två fakulteten. Så i matematiken kan man skriva så här att en fakultet är lika med A. Om n är 0, eller man kan ta 1 också, då blir resultatet 1. Om n är lika med 0. Om det inte är lika med 0, ja, är det mindre än 0 så vet vi inte riktigt vad det ska bli, för det har vi inte med i definitionen. Men vi säger så här att om det är större än 0, då säger vi att det är n gånger n minus 1 om n är större än 0. Och sen är den definierad för heltal. Om jag tar fakulteten på 1,2 så blir det lite konstigt här. Om jag nu översätter den här matematiska definitionen här, att en fakultet är lika med 1 om n är 0, eller n gånger n minus 1 fakultet förstås. N gånger fakulteten på n minus 1 om n är större än 0. Ja, jag kan göra pseudokod av det, så att jag skriver, ni kommer ihåg pseudokod, factorial, och jag skickar med ett argument till factorial. Och då gör jag bara den här koden. Är n lika med 0, ja då ska det bli 1. Så if n är lika med 0, i så fall returnerar den här funktionen 1. I annat fall, ja, vad ska jag returnera då? Jo, då ska jag returnera n gånger fakulteten på n minus 1. Så då skriver jag n gånger factorial av n minus 1. Så. Och ska det vara riktigt samma här som man ska vara noga, då borde jag ha gjort en koll här att n är större än 0. Och sen om n är mindre än 0 så borde jag ha gjort något felmeddelande eller något. Men så avancerade vi inte. Och vi kan ju göra samma sak i C. Vi gör ett litet C-program här. Jag skriver samma factorial-funktion men med C-kod. Int factorial, returnera heltal. Tar ett heltal som argument på det här viset. Och så ska man klammer. Och i och med att det är C så måste man stoppa in lite parenteser här och där. Om n är lika med 0. I så fall return 1. Och ett semikolon eftersom det är C. Men det ser ganska likt ut. Else. Och så skriver jag return n gånger factorial av n minus 1, semikolon, och sen slutklammer här. Och ska det bli ett komplett C-program så behöver jag en main-funktion också. Jag skriver, trodde jag här. Int main void klammer, och så anropar jag bara factorial här med, låt oss säga 3, factorial 3. Och det blir ett lite tråkigt C-program, för kör man det så ser man ingenting, jag har inga utskrifter. Men det där är ett komplett C-program, man kan skriva in i en fil och kompilera och det funkar. Ja, vad händer då? Och ni vet att när man har en parameter till en funktion, jag skickar med ett tal, till exempel 3 här, då funkar den här parametern som heter n, funkar som en lokal variabel. Och variabler har ni jobbat med. Här är en variabel.
Jag har till exempel skrivit int x i mitt C-program. Då får jag en liten variabel, det vill säga en låda som heter x. Och i den kan man lägga dit ett tal. Om jag skriver x är lika med 17, vad händer då? Jo, i den där lilla lådan som är samma låda då, så lägger man dit 17 här på det här viset. Nu har vi ett problem här, och det är att det här talet n kommer att vara flera olika saker. Så hur funkar det? För att om jag skickar med 3, så lägger jag en 3 i variabeln n. Sen så anropar den sig själv med n minus 1, det vill säga 2. Och nu så innehåller variabeln 2 plötsligt. Är det samma låda eller vad händer för något? Byter man ut 3 mot en 2 eller vad är det som händer? Ja, för att förstå det där så kan det vara bra att fundera på hur det fungerar i datorn. I datorn så har vi något som heter anropsstack. Eller call stack på engelska. Det betyder samma sak. Och anrop och call, ja, det är när jag anropar en funktion. Jag säger åt datorn, kör funktionen factorial. Och så skickar jag med argumentet 3. Och det som händer då är att varje gång en funktion startar så får man det som kallas en aktiveringspost. För när jag anropar funktionen så aktiveras den funktionen. Och det första som händer är att main får en aktiveringspost här. Aktiveringspost. Och i main då så anropas factorial med argumentet 3. Ja, då får vi en aktiveringspost för factorial. Jag anropar ju factorial 3 här. Då skapas en aktiveringspost för factorial. Och den här parametern n blir som en lokal variabel i funktionen. Och jag lägger dit den där trean som jag skickade med från början. Och så kollar jag då. När jag kommer in i funktionen, är det lika med 0? Nej, det är det ju inte. Utan jag ska göra det här. Jag ska börja med att anropa factorial n minus 1. Och det blir ju 2. Och sen multiplicera med 3. Så att, då blir det ett anrop till här. Jag får en aktiveringspost till. För factorial 2. Den ser precis likadan ut. Det är bara att den parametern n innehåller en 2. Och in i den funktionen då så kollar man, är det lika med 0? Nej, det är det inte, utan vi ska anropa oss själva igen. Så jag får en aktiveringspost för factorial 1. Där n får en etta. Är n lika med 0? Nej, det är det inte, utan vi ska anropa factorial 0. Och vi får en aktiveringspost här. Där n innehåller 0. Och som tur är nu, för nu är stacken slut här. Det får inte plats mer. Så när vi kommer in i den då. Och kollar om n är lika med 0. Ja, då är det ju det. Och då returnerar vi 1. Och det som händer då är att vi skickar tillbaka en 1 här. Och sen, ja, det är ju en stack. Ni kommer ihåg push och pop. Vi poppar den översta aktiveringsposten. Vi tar bort den där. Och det man gör är bara att man ändrar stackpekaren lite. Det är en väldigt enkel operation. Och här då så ska vi räkna ut 1 gånger 1. Vi returnerar det, tar bort den. 2 gånger 1 blir 2, returnerar 2, tar bort den. Returnerar 3 gånger 2 och returnerar då 6 till main. Och så funkar rekursion i ett program. Och likadant är det här då, att jag kan se det som att jag får ett nytt anrop, en ny aktivering av funktionen factorial, och så har den sina egna lokala variabler. Hade det funnits fler lokala variabler här till exempel, int z kan vi kalla den, ja, då hade varje aktiveringspost haft en egen z-variabel här på samma sätt. Så varje funktion har sina egna lokala variabler. Eller fel, varje funktion har det, men varje aktivering av den funktionen har också sina egna variabler. Alla heter n respektive z, men det är olika variabler. Och nu när vi vet hur rekursion funkar, då kan vi skriva binary search, eller binärsökningsfunktionen på ett enkelt sätt.
Okej. Jag skriver funktionen binary search. Och tanken är då att här har vi en array A. Med ett antal, vi kan göra den lite längre så har vi plats att skriva på ett tydligare sätt. Vi har, ja, ni kommer ihåg att med bokens pseudokod så första elementet heter alltid nummer ett. Och sista elementet, låt oss kalla det för end då, är lika med en, alltså storleken på arrayen. Så. Och så söker vi efter ett visst tal. Och kom ihåg nu, det här måste vara förstås sorterat, annars kan vi inte göra binärsökning. Och så söker vi efter ett visst tal, vi kan kalla det för wanted. Så till funktionen skickar jag A, jag skickar start, jag skickar end och jag skickar wanted, alltså det tal jag söker efter. 17 eller vad det nu kan vara. Och så tar jag mitten elementet, middle här, som är, ja, hur får man fram mitt elementet? Ja, jag tar end plus, eller jag kan ta, alltså gen, mittenplatsen mellan start och end. Om jag säger start plus end delat med 2. Ja, om start är 1 och end är 1000, då blir det 1001 delat med 2. Det blir 500 och en halv. Och 500 och en halv är ingen sån här bra plats för ett index. Så att man avrundar neråt till närmaste heltal. Så där kan man skriva i matematiken. Man trunkerar, man kastar bort den där 0,5. Kastar bort alla decimaler. Det vill säga, då skriver jag den där koden. Middle tilldelas värdet av. Truncate, det vill säga ta bort decimaler. Och för, jag kan ju inte skriva i programmet start plus end och sen ha en tvåa under på något sätt. Utan jag får sätta dit parenteser. Start plus end delat med 2. Så. Ja, vad hade hänt innan vi tar rast nu? Om jag hade försökt skriva så här. Vad är det för fel med det här? Mm, det fattas parenteser. Vad händer om jag gör så här? Start plus halva. Precis. Den använder vanliga reglerna för matematiken som säger att delat har högre prioritet än plus. Det vill säga vi gör det där först och sen så gör vi plus. Start plus halva end. Och det blir fel resultat. Så för att det ska bli rätt så måste vi sätta dit parenteser runt start plus end på det här viset. Och efter rasten så ska vi se åt vilket håll man ska gå här. Men det vet ni kanske redan. En till detalj är väl bara att om start och end är ganska högt upp så kan man ju få int overflow. Ja, det stämmer att i ett vanligt 32-bitars heltal så kan man ju ha upp till, om vi har unsigned, upp till 4 miljarder värden. Så att om jag då tar 4 miljarder och 3 miljarder. Ja, 2 miljarder och 3 miljarder, då blir det 5 miljarder. Och så delar jag med 2 och så slår det runt och blir negativt och då blir det konstigt. Men vi tänker oss att här jobbar vi med tal som... Det är ganska lätt att fixa, men... Mm. Ja, man kan deklarera allt som unsigned i C så löser det sig. Okej, vi tar rast och så fortsätter vi efter rasten.
Ja, låt oss fortsätta med vår binärsökning. Och jag ska säga först att jag ljög om att det var så enkelt att hantera overflow där. Det blir lite krångligare, det är inte bara att göra unsigned eller något sånt. Man måste anstränga sig lite mer. Men vi struntar fortfarande i de detaljerna. Och går vidare med att skriva binary search-funktionen här. Och vi har hittat mittelementet. Det vi ska göra nu är att se om är det här mittenelementet mindre än det vi letar efter. Ja, i så fall finns det ju i den övre halvan här. Eller är det större så finns det i den nedre halvan. Så jag skriver if. Och vad sa vi om A? Klammer middle. Det är ju det utpekade elementet där i mitten. Om det är mindre än det som vi letar efter, ja, då var det ju övre halvan. Och då vet vi att det finns någonstans där. Det vill säga från middle plus 1 till end. Och eftersom jag kan göra ett rekursivt anrop så gör jag så här. Jag skriver, jag lämnar lite plats framför här för vi ska fixa till en sak. Binary search. Jag skickar fortfarande med samma array A. Men start kommer nu inte att vara ettan här. Utan det kommer att vara middle plus ett. End är fortfarande samma för att vi är i slutet där. Och jag skickar med wanted också. För vi letar fortfarande efter samma tal här. Wanted. Else. Ja, då är det ju i den nedre halvan här. Så i så fall än en gång anropar jag binary search. Än en gång skickar jag med samma array A. Men start kommer nu vara, eftersom det fortfarande är nedre halvan, så är det samma start. Medan det sista elementet kommer att vara det där då som är middle minus ett. Så jag skickar med middle minus ett här. Och dessutom samma wanted här. Så. Om det sökta elementet är större än mittenelementet, gå till höger. I annat fall, om det är mindre så gå till vänster. Och i och med att det är ett rekursivt anrop så säger jag att jag är i den här. Och då är start där. Då kommer nya start att vara där. Och sen räknar den ut en ny middle. I nästa aktivering av binary search. Och så håller den på så. Och lite relaterat till det. Vad är det jag har glömt i den här koden? Ja, det är rekursion och man måste alltid ha ett slutvillkor i rekursionen. Ni kommer ihåg det här med att fakultetsfunktionen slutar när n blir noll. Så att, vad ska jag skriva för något? Ja, det finns ju faktiskt två sätt jag kan sluta på. Det ena är att jag faktiskt hittar talet här. När jag kommer till ett visst segment och tittar på middel, så, och titta, där är ju det här sökta elementet. Så att jag lägger till här. Där lägger jag till if A middle är lika med wanted. Om det sökta elementet är mindre, i så fall så har jag ju hittat rätt plats. Då returnerar jag middle, för middle var ju ett tal som anger ja, platsen där elementet fanns. Så jag stoppar in det här. Och då kan man ju skriva else här då för att jag börjar med att kolla om middelelementet är det sökta. I så fall returnerar jag det. I annat fall så får jag titta om det är mindre än eller större. Då så fortsätter jag inte i all evighet när jag har hittat elementet. Och jag skrev return middle här så att jag vill ju att funktionen ska returnera
den platsen där elementet fanns. Och det betyder ju att om jag anropar binary search recursivt, ja, det jag får tillbaka från binary search då ska jag också returnera. Så jag skriver framför mina anrop till binary search, så skriver jag return. Så att jag bara skickar vidare värdet jag fått. Är det klart nu? Eller har jag glömt något mer? Ja, om det inte finns, då tar jag aldrig slut det här. Så att jag lägger till en sak i början här. Jag kan rita det med blått. Att om det är så att start är större än end. Inte lika, för då kan det vara, då är det ett element man anger. Men om start har blivit större än end, då har de ju gått emot varandra och passerat varandra. Och i så fall så returnerar jag, jag tror boken skriver nil någonstans, men låt oss säga att vi returnerar minus ett. Det är ett sånt där bra sak att returnera, för det finns inget index minus ett i rejen, så att plats minus ett kan man aldrig hitta. De skrev return nil, men skriver man return null i sitt C-program så betyder ju det, tolkat som ett heltal, så blir det noll. Och det kanske inte är jättebra. För det kan man blanda ihop med talet noll. Så, binärsökning. Som en rekursiv funktion. Behöver den vara rekursiv? Nej, om ni tittar i föreläsningsanteckningarna sen så kommer ni att se att det går att göra den utan några rekursiva anrop. Man kan ha en loop istället. Det vill säga, jag sätter start och end. Och sen för varje gång jag tittar på middle här så flyttar jag bara den vanliga variabeln start eller end. Och sen gör jag det en loop tills man antingen har hittat det sökta talet eller start har blivit större än end. Jag tror faktiskt jag skriver upp den här för att den är så pass enkel. Bara för att visa då att det går att göra icke-rekursivt. Jag gör om min binary search. Den har fortfarande samma parametrar. Arrayen A. Startindex. Endindex. Och det sökta elementet wanted. Och sen istället för rekursion så har jag en loop. Så jag skriver while. While start är mindre än eller lika med end. Ja, så länge de inte har passerat förbi varandra. Så gör jag samma beräkning av middel som jag gjorde förut. Truncate av start plus end delat med 2. Och sen blir det ungefär samma if-sats med 3 grenar här. If A klammer middle slutklammer är lika med wanted. Ja, då har jag hittat rätt plats. Så då gör jag return middle på samma sätt som jag gör där. Else if samma villkor en gång till som där borta i den rekursiva. Om A klammer middle slutklammer. Om det är mindre än wanted. Ja, istället nu för att anropa rekursivt här så flyttar jag bara start till middle plus 1. Så jag skriver i så fall start är lika med middle plus 1. För det är egentligen vad man gör där. Det är bara att jag anropar en helt ny instans, en helt ny aktivering av den här funktionen. Och lägger middle plus 1 i den här variabeln som heter start. I den nya aktiveringen. Och sen skriver jag else, ja då har vi den sista varianten, att end ska vara lika med middle
minus 1. Så. Och det här är loopen. Kroppen på loopen. Det här gör vi tills de har mötts. Eller tills vi har hittat. Eller till start och end har mötts. Eller tills vi har hittat elementet. Och så behöver vi en sak till här. Och det är att om vi ramlar ur den här loopen. Start och end har passerat varandra. Ja, då ska vi returnera minus 1. Och det här var en rekursiv lösning. Och det här är vad vi kallar en iterativ. Det vill säga, vi har en loop. Och många algoritmer går att göra antingen rekursivt eller iterativt. Vilket är bäst? Vilket är bäst? Ja, som alltid så kan man ju svara att det beror på. Och i det här fallet, en sak som det beror på är vilken kod går snabbast att köra på datorn. Och då är det förmodligen så att den här kanske går snabbare. För att den innehåller inga anrop, inga nya aktiveringsposter som ska skapas. Å andra sidan så kan kompilatorn ofta göra optimeringar och översätta en sån här rekursiv lösning till vad som i praktiken blir en iterativ, den återanvänder aktiveringsposten. Så att det är inte säkert att den här går snabbare. Det är ett sätt att tänka. Ett annat sätt att tänka, det är vad är tydligast programkod? Både för andra som ska läsa den och för mig själv som ska försöka förstå vad jag gör medan jag skriver den. Och då är det ju lite en smaksak här. Jag vet inte vad ni tycker, vad blir tydligast. Att jag tänker att jag har min array med start och end och så flyttar jag dem mot varandra tills de möts. Eller att som här, att jag tänker på att jag delar upp problemet i två. Om det finns i den övre halvan så gör jag en ny binärsökning i den övre halvan. Det kan vara lite olika. Det beror på vad man tycker är tydligast själv. Just det här fallet skulle jag kanske säga att jag kanske tycker att den här iterativa lösningen känns mer naturlig för mig. Men det behöver inte vara så för er. Okej. Bra. Då ska vi gå vidare med det som vi sa, eller jag sa, var dagens stora begivenhet, merge sort. Och om man tittar på våran insertion sort som vi kommer ihåg med kvadratisk tidskomplexitet. Så det där med kvadratisk tidskomplexitet för sortering, det känns kanske om man tänker efter ganska naturligt att det blir så. För varje tal jag ska stoppa in på rätt plats så ska jag jämföra det med alla de andra för att se vilket som är den rätta platsen. Så varje tal, en stycken, ska jämföras med ungefär en stycken andra. Det blir en gånger en kvadrat. Så att en sorteringsalgoritm med kvadratisk tidskomplexitet känns inte orimligt att det blir så. Men kan vi kanske fixa en bättre tidskomplexitet? Ja, här kommer merge sort in. Vi ska se om vi kan lyckas göra något bättre än kvadratiskt. Då för att börja så ska vi titta på en algoritm jag hittade på nu som heter TwoSort. Den finns inte med i boken för jag hittade på den nu och den går till så här. Vi har en array med två tal.
För det enda den här kan göra är att sortera två tal. Och så börjar jag med att dela upp den här i två halvor. Dela upp i halvor. Nu kanske ni börjar ana vart det är på väg det här. Så småningom ska det bli logaritmer av det hela. Men steg ett. Dela upp i två. Och steg två nu. Slå ihop. Eller som på engelska merge. Att mergea ihop saker, att slå ihop dem igen. Och då gör jag som så att här vill jag ha resultatet. Och så jämför jag talen. Vilket är minst, det vill säga vilket ska komma först? Ja, det är ju sjuan. Så då lägger jag den först. Och sen, ja, då är det ju bara nian kvar, så att den lägger vi där. Det var min two sort. Algoritm som sorterar två tal. Har man ju kanske inte så mycket nytta av. Det är kanske onödigt krångligt. Så om vi tänker oss att vi har två färdigsorterade array var för sig. Två färdigsorterade array. Till exempel de här tre talen och de här tre talen. Och i den första så står det 6, 7 och 10. Och i den andra står det 3, 8 och 9. Det vill säga, när jag säger färdigsorterade, då är det alltså varje array kommer i rätt ordning i, för sina tre tal. Det är ju så att tittar man på det där så att ska man slå ihop de här så trean som är i den andra halvan här borde ju egentligen vara den första och så. Men hade vi satt talen i rätt halva och sen sorterade, då var ju hela sorteringen klar. Så nu har vi liksom en sorterad array här och en annan sorterad array där. Och nu ska vi slå ihop dem. Slå ihop. Det vill säga det som heter merge på engelska. Och hur slår man ihop dem? Ja, vi gör egentligen samma sak som jag gjorde i min dumma two-sort här. Jag tittar till att börja med på första elementet i varje array. Och vilket av dem är minst, det vill säga ska komma först i resultatet. Ja, vad ska komma först? 6 eller 3? 3. Så då tar jag den. Lägger dit den här. Och då är den klar. Och så flyttar jag fram den platsen, aktuell plats som jag tittar på i den här andra rejen till åttan där. Ja, då gör vi samma sak igen. Vi jämför sexan och åttan. Vilken ska komma först av de två? Sexan, precis. Så jag lägger dit sexan här. Och då är den klar, så jag flyttar fram till sjuan där. Då har jag sjuan och åttan att jämföra. Vilken ska kopieras dit här? Sju eller åtta? Vilken är minst? Sju eller åtta? Sju. Sju, precis. Sjuan där. Klar med den och aktuell plats så att säga i den första rejen, det är tian där. Medan aktuell plats i den andra är åtta. Så vilken av dem är det som ska tas nu? Åtta. Åtta, precis. Lägg dit den och kryssa över den och flytta fram. Och då är det bara två tal, 9 och 10. Vilken ska jag ta av de två? 9. 9, precis. Och nu är den där klar. Och då behöver vi inte göra så mycket mer jämförelse. Nu är det bara den andra kvar. Så att vi tar den tian och kopierar dit. Det vill säga, vi hade två stycken arrayer som var sorterade var för sig. Och de kan vi slå ihop. Så att resultatet blir alla talen från bägge rejerna. Men nu sorterar det helt rätt ordning. Och det är det som vi kallar merge. Och vi ska se var jag la allting här. Hur lång tid tar det att göra det där?
Om vi tänker tidskomplexitet och inte millisekunder eller något sånt. Ja, jag har ju totalt i det här fallet 6 stycken tal. Även om det är uppdelat i 2. Hur många jämförelser måste jag göra? Lika många. Ja. Och kanske till och med 1-1 för att när jag bara har den där kvar så är det inget att jämföra med. Så att det sista talet behöver man inte jämföra, så att 1-1. Men det är ungefär samma sak som 1 då. Hur många flyttningar av tal, alltså kopiering från de här 2 rejerna ner till den stora? Det är 1. Ja, varje tal ska ju kopieras dit, så att det är ju 1 stycke. Så att tid för det här är ju 1-1 plus 1 är lika med 2, 1-1. Men sen kommer ni ihåg som vanligt, strunta i sånt som inte är dominerande termer. När 1 blir 1 miljon eller något sånt, så den här minus 1 struntar vi. Och strunta i konstanter också, 2n. Så att vi har tidskomplexiteten täta 1 för merge. Okej, om vi nu har 2 stycken färdigsorterade rejer, så kan vi merge ihop dem i linjär tid. Och kom ihåg det nu, för nu ska vi göra den riktiga merge sort här. Det blir en variant på min 2-sort, men i flera steg så att man kan göra det för större rejer. Här har vi mitt exempel nu på merge sort. Här har jag min array med, vi tar 8 platser. Och ni kommer ihåg att de är numrerade 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och så har jag ritat fel här. Och så skriver jag dit exempel 12, 10, 8, 4, 2, 5, 9, 6. Och än så länge har vi ingenting att mergea, men vi ska dela upp den här i 2 nu. För om vi så småningom ska komma till en merge-del där vi slår ihop färdigsorterade rejer, så måste vi börja med att dela upp saker här. Så jag börjar med att dela upp den här i 2. Dela upp. Och då gör jag inget avancerat med jämförelse, utan jag tar bara första halvan och kopierar till en rej. Nämligen 12, 10, 8 och 4. Och sen tar jag andra halvan och kopierar till en annan rej. 2, 5, 9 och 6. Okej. Hur lång tid tar det? Att dela upp den i 2. Vad är det för tidskomplexitet på min uppdelning här? Ja, jag gör inga jämförelser. Jag bara flyttar tal. Jag flyttar varje tal. Så att det är 1 stycken flyttningar. Så det blir linjär tidskomplexitet. Är det dubbelt så många tal, tar det dubbelt så lång tid. Är det 10 gånger så många tal, tar det 10 gånger så lång tid. Är det hälften så många tal, tar det hälften så lång tid. Men det var bara första steget. Nu gör jag samma sak igen. Jag delar upp den här i 2. Då får jag då en liten array med 12 och 10. Och här får jag en liten array med 8 och 4. Och jag gör samma sak på den här sidan. Jag får en liten array med 2 och 5. Och en liten array med 9 och 6. Och jag kan fortsätta ett steg till. Jag gör ännu en uppdelning. Nu blir det ju bara en plats array. 12 i en array, 10 i nästa. 8, 4, 2 och 5.
9 och 6. Så. Nu har jag 8 stycken små rejer. Och nu så börjar jag göra merge här. Nu kommer vi till merge-fasen här. Jag använder min ursprungliga two-sort här och mergear ihop 12 och 10 här. Och ja, jag jämför dem. Jag har 12 och 10. Vad ska komma först? 10. Så jag kopierar ner det 10. Och sen 12 kommer efteråt. Och så är jag klar med dem. Sen har jag de här två rejerna med 8 och 4. Jag mergear ihop dem. Vad kommer först av dem? 8 och 4. 4. Bra, tack. Så, och så är jag klar. Och sen gör jag samma sak på den här sidan. Jag mergear ihop 2 och 5. Jag mergear ihop 9 och 6. Så att det blir 6 och 9. Nu har jag två stycken par med två platsers rejer. Så att jag börjar med det första paret. Och nu gör jag den här mergen som jag visade där borta. Jag mergear ihop de här två till en rej med 4 platser. Och då följer jag den här algoritmen som jag hade där borta. Jag tittar på första elementet. Det är 10 respektive 4. Vilken ska komma först? 4. Jag kopierar 4 dit. Flyttar fram det vi kan kalla aktuell plats i den andra rejen till 8 där. Och så jämför jag 10 med 8. Vilken ska jag ta nu? 8, precis. Och då är den andra halvan här, eller andra rejen klar, så att jag bara den första. Och då kan jag ta hela resten av den, 10 och 12, och kopiera dit. Och sen gör jag samma sak här borta. Jag har den första rejen med 2 som första plats och den andra med 6 som första plats. Ja, 2 och 6, vad kommer först? 2. Och sen jämför jag 5 och 6, vad kommer först? 5, precis. Och så är den här färdig och då tar jag bara och kopierar resten av 6 och 9. Och nu har jag 2 färdigsorterade halvor av min ursprungliga rej där. Så, kan vara lite svårt att se här nu, men vi ska se om jag kan få plats här nere. Jag ska alltså ta och mergea ihop de här två. Och ja, ni kan principen för merge nu. Jag tittar på första elementet, 4 och 2. Vilken ska jag ta först? 2. 2, tack. Ni förstår, jag försöker aktivera här så jag gör ingenting förrän ni har sagt det. Nu är det första elementet här, fortfarande 4. Här är det 5. 4 och 5, vilken är först? 4, precis. Nu är det 8 och 5. Då tar jag 5, precis. Och så gör jag likadant som jag gjorde här borta då, att jag tar hela tiden det minsta av det som är nästa element i de två rejerna här. Så att 2, 4, 5, sen kommer 6. Sen kommer 8. Sen kommer 9 och 10 och 12. Det vill säga, jag har mergeat ihop halvorna nu. Vad bra. Jag hade 3 stycken uppdelningssteg. 1, 2, 3. Jag hade 3 stycken sammanslagningssteg nu. För att slå ihop resultatet. Så att det blev ju 6 stycken operationer med linjär tidskomplexitet. Har jag faktiskt lyckats göra en så bra algoritm att hela algoritmen, hela merge sort, har linjär tidskomplexitet?
Det är ju bara linjära operationer jag gör. Även om jag gör flera stycken. Men 6 gånger 1 är ju fortfarande tidskomplexiteten linjär. Är det så att jag har att merge sort är en linjär sorteringsalgoritm? Ska jag sortera 1 miljon tal tar det 1 sekund. Ska jag sortera 2 miljoner tal tar det 2 sekunder. Är det så bra? Jag behöver dela på den. Just det. Det är ju det som är problemet. Jag behöver dela på den. Och vi hade ju 3 uppdelningar här. Av mina 8 tal här uppe. Och vad var det som gjorde att det blev just 3 uppdelningar? Varför blev det inte 15 eller 1? På grund av 2 logaritmer. Just det. Det är ju precis som med binärsökning. Jag delar på mitten tills jag är nere på en enda plats kvar. Det vill säga 2 logaritmen för de här 8 talen. Vad är det för något? 2 logaritmer för 8. 3, precis. Så tiden det tar för merge sort blir inte linjär, utan den blir 2 logaritmen av antalet element gånger 1. Och sen ska vi göra samma sak här nere så att det blir gånger 2 alltihopa. Men vi struntar i konstanter inklusive den där 2:an på logaritmen. Det vill säga tidskomplexitet för merge sort. Tidskomplexitet för merge sort är täta gånger 1 gånger log 1. 1 log 1. Vi multiplicerar antalet tal med logaritmen av antalet tal. Och det är ju inte linjärt. Det är inte så att det tar dubbelt så lång tid att sortera dubbelt så många tal. Men nästan. Jag har 384 miljarder tal. Ja, då tar jag först 384 miljarder gånger 2 logaritmen för 384 miljarder. Och det var ju 38 fick vi det till. Så att sortera 384 miljarder tal tar 38 gånger någonting. Om det sen blir dubbelt så många tal. Ja, då tar det inte dubbelt. Då tar det inte dubbelt så lång tid, utan dubbelt så lång tid plus 1 för att vi ska lägga till en delning på mitten till. Så n log n är en sån här bra tidskomplexitet. Och vi ska titta på olika typer av tidskomplexiteter senare. Men låt mig bara snabbt rita en sån här tidsgraf. Här har vi då en som ökar ditåt. Det börjar på 1, sen kommer 2 och sen kommer 1000 eller någonting sånt långt borta. Då har vi ju först konstant tid. Då är det alltid samma tid. Så har vi linjär tid. Den ökar ju som ett rakt streck. Så har vi kvadratisk tid, en kvadrat. Och har vi en trekubisk tid, då sticker den iväg ännu fortare och en fakultet ska vi bara inte tala om. Den sticker upp och blir jättemycket direkt. Ni kommer ihåg handelsresande problemet. Men n log n. Den ligger då emellan n och n. Och nu är det lugn här att den där går under. Den går ju liksom ovanför egentligen. Men n log n ökar snabbare än linjär tid. Men långt ifrån lika snabbt som n 2. Så här har vi n log n. Så merge sort är en bra sorteringsalgoritm. Den har, jag ska inte säga logaritmisk tidskomplexitet, men en gånger log n. Nu kanske det är så att det finns en hake med det här. Ungefär som det fanns en hake med min binary insertion sort, att man var tvungen att flytta data också, så det blev inte en log n, utan bara nästan. Vad är haken?
skulle vara worst case för den här? Det är det som är frågan. Mm. Vi delar ju alltid på mitten. Så worst case kommer att vara samma som best case. Som kommer att vara samma som average case. För vi gör alltid delningen mitt på. Så det blir alltid två logaritmen stycken steg. Om du inte gentar. Ja, om vi tar bort sexan där till exempel. Ja, då försvinner ju bara sexan här. Det funkar även om det är ett ojämnt antal tal. Det gör det. Det är bara att ska man räkna logaritmer här så får man avrunda uppåt till närmsta jämna två potens då, så att men det löser sig. Nej, jag tänker på en annan sak. Jo, det här går inte att göra som man säger in situ. Det vill säga i samma array. När vi hade insertion sort, då hade vi ingen extra lagringsplats. Ja, förutom en vanlig heltalsvariabel för att lagra migranten, en heltalsvariabel för att lagra sortir, en heltalsvariabel för att lagra i och dissortir. Det var några få variabler, 3-4 stycken. Här, så för att kunna göra mergen här, vi kan liksom inte mergea ihop till samma plats. Utan de här arrayerna måste vi lägga någon annanstans. Mera minne går då. Mera plats i minnet. Så om insertion sort hade en rumskomplexitet, eller space complexity, av ja, konstant, det var de där några få stycken vanliga heltal som behövs. Så här så måste vi skapa plats för lika mycket data som vi har från början. Vi behöver inte ha alla de här liksom att skapa den och den. För att när vi har delat upp i två här så kan vi ta bort den där. Så att det blir inte liksom någon sorts n log n rumskomplexitet, utan det blir linjär rumskomplexitet. Jag behöver lika mycket plats som jag har från början för att lagra min array om. Så att det är en nackdel för merge sort. Men det kanske inte gör så mycket. För säg att jag ska sortera en miljard tal. Hur mycket plats tar det då att lagra en hel kopia av alla de talen? Ja, vad sa vi? Ett tal är 4 byte. Om det är vanliga heltal. Flyttal brukar vara 8 byte om det är doubles. Så 4 miljarder byte och det är 4 gigabyte. Och har jag så mycket tal så att jag har 4 gigabyte i datorn och jobbar med och ska sortera dem, så är det inte orimligt att allokera 4 gigabyte till. För numera 4 gigabyte är inte jättemycket om man har en server eller så. Så det är inte orimligt mycket plats som går åt. Och om man då istället för kvadraten på 400 miljarder kan få 400 miljarder gånger 38, så kan det vara värt lite plats. Okej. Okay. Då är vi klara med merge sort. För tillfället i alla fall. Sen ska vi gå igenom pseudokoden för merge sort. Och det är flera sidor kod här. För att det blir just den här mergningen här. Där man ska hålla på och kolla den där jämfört med den. Och sen ska vi flytta fram till nästa och hålla på. Det blir lite komplicerat i kod. Men jag tror att ni har sett liksom själva, ni har förstått algoritmen. Man mergear ihop dem genom att ta nästa tal, vilket av dem som nu är minst från de två arrayerna som vi mergear ihop. Så att principen är inte så krånglig. Sen att koden blir krånglig, det är en annan sak. Men ni behöver inte lära er koden utan till. Om ni ska göra det här på labben, ja, då kan ni skriva av från boken. Men vi ska titta på den i alla fall nästa gång. Och jag hade tänkt att vi skulle titta på quicksort också, i alla fall en quick
Introduction to Quicksort. För vad är Quicksort för något? Ja, det är nästa sorteringsalgoritm som ska lära oss. Och det man har försökt göra där, det är att göra en merge sort ungefär. Det ska bli en log n. Jag delar upp i två hela tiden. Men på samma ställe i minnet, alltså in situ, på plats. Då blir det inte riktigt lika bra som merge sort. Men man får ibland i alla fall den här n log n komplexiteten på den. Men jag tror att nu är det 4 minuter kvar. Det är nog bättre att vi gör det nästa gång istället. Okej, slut för idag.